Yo, tjena YouTube och välkomna till ännu ett Fortnite, höll jag på att säga, Minecraft avsnitt. Det var en månad som Fall Guys. Jag är helt fräck. Vi har kört Minecraft nu i en timme, så det är därför jag får från Minecraft. Hej, vi kör. Ja. Det var en månad sen. Fan vad jobbigt. Ja. Det gör jag. Jag ser allas namn och vad de spelar på. En månad sen var det sen vi la upp detta. Alltså jag grapplar i mina automatiskt. Är det något nytt eller? Jag har ingen aning. Alltså grejen är att... Hur fan jag vad namnen? Där måste jag kolla nästa match. Oh, jävlar, jag är död. Aha, just det, man spanar om. Det var så jävla länge sedan vi spelade. Man har ja, det var riktigt länge sedan. Har vi kört den här mappen innan? Jag tror det. Okej, spring. Det här är som tidsspel. Någonting är buggat. Så fort jag springer in i någon så grapplar jag dem. Alltså jag tar tag i dem. Jag vet inte ens vilken hand jag grapplar med. Nej, men min gör det automatiskt. Bara jag nuddar dem. Så ska det inte vara. Men kör du med kontroll eller? Nej. Ja, men vad fan? Varför gör den så? Nej, vad fiskjävel! Ja, men jag har ju något. Men slut. Jag får panik. Grapplar alla. Nej, men alltså så fort jag springer in i dem så stannar ju min gubbe och tar tag i dem. Nej, det går inte att spela. Jag måste fixa detta. Kör det så kör jag in i mål så länge. Ja, men fan vad jobbigt. Nej, fisk! Nej, jävlar! Vänta, Sluta! Jag får damp alltså. På riktigt. Nej, vad gör gubben? Nej, jag hinner inte in nu. Ja, vi har 5 sekunder på oss. Nej, alltså första gamet direkt till. Jag är precis bredvid mållinjen. All right. Match nummer 2, kan jag bara fixa sina problem? Ja, det vet jag. Det blir jag samma karta igen. Ja, vi hoppas i alla fall. Ja, nu grabbar jag inte. Gött. Nice. Nu kan jag ju vinna. Om du vinner denna så kommer jag kalla dig kung i en vecka, okej? Okay? Okay. Om du vinner hela. Alltså, om jag vinner, kommer jag etta på hela eller denna mappen? Nej, hela. Okej. Okay. Lovar du? Jag lovar. Nej, fan. Trilla ner, okay, fan. Det kommer ju bli så här att jag går vidare men inte du och då får vi köra om. Nej, men alltså, det löser sig. Vi kan spela, alltså det är ändå, alltså vi kan titta. Men jävlar, du är så förbannad. Fy fan vad dålig. Nej, ja. Alltså jag är extremt dålig just nu. Jag är bäst. Okej, jag är nästan i mål. Nej, vad fan hoppar du inte, gubbe? Gubbe! Nej, vad gör den? Ah, där är du. Du var ju fan långt bak. Vi är bredvid varandra. Ja, vem kommer etta? Jag har lite fast med din jävel. Vad fan, denna var ju... En plats kvar! Nej! Kom du in? Aj, ja. Det var 42 förra gången, jag trodde jag var chill. Alltså hur kan du aldrig komma in? Jag är så jävla dålig på det här alltså. Nej, jag fattar inte. Heja, Kebbe. Fan, du kan man inte jävlas med dig. Där. Aha, de puttar så jävla hårt. Nej, det... Ja, det var det. Ja, vi lämnar. Ja. Jag trodde du dog först av alla. Wow, ja, men jag trodde inte att de kunde... Jag trodde ju marken skulle försvinna. Var inte jävla kast nu då? Nej. Nu håller vi på att grabba igen. Va? Släpp han! Alltså, men rullar och bollar, det kommer ju 100 bollar, fan. Ja, okej. Okay. Leder du, Kebbe? Jag är typ sist. Utan att överdriva så är jag nu sist. Men det spelar ingen roll, för du brukar alltid fila hela mållinjen. Ja, jag vet. Nej, fan. Ja, men det löser sig. Fan, kan du inte bara tro på mig istället? Jo, kom igen nu, Kevin. Kevin! Jättebra. Roblox!
Jag kom in. Woo! Så ja! Är du inne eller? Nej. Jag måste starta om mitt spel alltså. Nu kom jag vidare, jävel! Ja, men alltså det är ju buggat på min. Min håller på varje gång jag springer fram till någon så tar min tag i honom. Finns det någon som tittar på oss som kör Fall Guys som är så här asgrym, som har så här hög vinstratio? Kan man ens ha det på det här spelet? Det känns för random för att kunna få så här bra vinster, eller? Nej, nej. Jag ser inte dig. Jag åker ner. Jag är död. Oh, wow. När man dör den här. Sist som vanligt. Ja. Okej, spring. Åh, jävlar. Den här. Men håll inte fast mig, jävla hajjävel. Nej, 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 nej. Upp, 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 upp. Okej, nej, nej, upp, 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 upp. Gå upp, apjävel. Och nice. Fan, du ligger ändå bra på det. Ja, kanske. Aj, aj, aj. Ah, fy fan, så här bra har det ju aldrig gått för dig. Nej, jag vet. Mål. Det är sjua. Men wow, det här är skitsvårt, Kebbe. My god. Nej, men vad fan hoppar genom? Ja, men den hoppar ju. Nej, jag kommer aldrig vinna där. Aldrig i livet. Tror du att du skulle vinna då? Nej, aldrig i livet. Du har noll. Jag säger det, jag vet inte, jag hoppar för fan. Det kommer inga. Det var en bakom mig. Jesus Christ. Ja, hajen tar den. Nej. Nej, jag fick inte. Jag vinner ju aldrig där. Yes, okej. Okay. Ostmidigaste apjäveln någonsin. Skojar du eller? Ta den ut till vänster. Det buggar, det hoppar ju inte. Guld. Putta den, du måste putta hela. Den kommer inte nå den annars. Jaha. Men de står ju på den. Alltså, nu hjälper jag ju dem. Ja, hjälp dem då. Oh! Yes! Oh! Insta qualify! Så ja! Jag sa ju det. Nej, springbana. Jag kommer aldrig komma in kapp. Åh, det är denna! Åh, vet du hur jobbig den här är, eller? Oh my god, alla måste ju samarbeta för att klara den här. Jesus. Okej, okay. YouTube, tro på mig, tumma upp videon. Åh, oh, jävlar, det här går ju aldrig. Keps the sugar. Jag började längst bort. Oj, är detta... Nej, detta är semi. Kom igen nu, Keps the... Oj. Kom igen nu. Du är en apa, du borde ju klara detta. Så här, häv upp det och sånt. Nej, det är bättre att köra där alla kör. Nej. Ta din egen väg. Nej, det går inte att komma upp så. De måste ju knuffa in. Va, hur fan kom han in? Apan. There is a house. Nej, fan vad svårt det är. Men alltså, de knuff. Alltså, jag har nu suttit och kollat i 10 minuter, literally. Men det är för att jag är så grym. Nej, det är för att det är såna jävla noobs i dina runder, så det tar ju 100 år. Det är som dig i Fortnite. Ja, visst. Kolla liksom, den här apan jag späcker. Ja, det är du. Men alltså, man kan inte landa på någon. Åh. Du åker ut, ha det gött. Yes, kolla, yes, yes. Ja, du kommer inte gå vidare. Nej! Va? Stod de och baitade mig? Ja, det gör de. Man får se en massa namn. Ingen aning. Jo, det är en knapp. Left någonting. Och kör. Jävlar vad det är svårt med kontroll. Nej, det skönar ju. Slänger man sig? Slänger man sig där uppe? Jag slänger mig med fyrkant. Med fyrkant högst upp? Nej, jag körde PlayStation. Nej, men alltså, nej. Är det den högst upp eller? Nej, jag är till vänster. Vad hoppar du då? Längst ner. Jävlar vad jag flö. Kvalar du? Ja, jag tror det. Eller, nej, nej. Jävlar, alltså det är så jävla dåligt. Men vad fan, vet du hur många det var där eller? Holy shit. Ja, då kör vi om då. Ja, den här är så jävla dryg.
Kom igen nu Kebbe. Åh, jag hoppade ut. Ja, du skojar alltså. Jag glömde vad man skulle göra. Nej. Det där var bullshit. Är jag före dig? Jag trillar ner. Ah, jag trillar ner. Yes. Yes, yes, yes. Kom igen nu. För helvete, kom igen nu. Nej, jag blev skjuten. Åh, det här sista är så jäkla svårt. Yes, yes, yes. Okej. Lever du? Ja, jag tar fegvägen. Ja, du skojar. Nej, jag tar fegvägen. Jag tar inte fegvägen. Jag hinner. Du kommer inte ens komma in, jag lovar. Jag är kvalad. Kvalar du inte? Nej, jag har inte tagit fegvägen. Nej. Varför tog jag inte fegvägen? Ha? Varför tog jag inte fegvägen? Ja, men, jo, stå nu så klarar du det. Nej. Fy fan vad du är kass. Varför tror jag att jag hade varit på för länge sedan? Jag säger ju till dig, fegvägen är det bästa. Det var jag som sa det till dig. De håller på en putt. Oh. Nej! Nej! Nej, du är noob. De tar fegvägen. Du hade hunnit den igen, så alltså, jag lovar. Ja, nu tar jag fegvägen då. Okej, okay, kör. Åh. Oh. What? Hopp in. Så jag hade ju, alltså, vad fan? Fegvägen är det bästa. Jag stod ju hur länge som helst där nere. Vad säger till dig? Ja, har vi inte kört innan? Jag antar man inte ska gå på de plattorna. Nej. Men what the hell är detta för något? Oj. Okay. Fy fan, ont i musfingret av att hålla den framåt. Oh jävlar, vilken boost! Kom igen. Nej! Vilken sjuk karta. Spring. Yes, jag kvalar Kebbe. Jag är fan bättre än Kebbe nu. Nej. Ja, du är nära. Upp och flyg, upp och flyg. Flyg! Nej! Fan! Vad fan ska man göra ens? Aha, okej, jag fattar. Ska man göra? Jättesvårt med kameravinklen. Man ska stå på plattan bara. Och jävlar, det kommer skjutgrejer. Haha, jag bara missade. Jävla sköning. Han hoppade med, det där var det snyggaste hoppet jag sett. Kan inte du vinna för en gångs skull? Nej, jag dog. Åh, nej. Man dör direkt. Man får inte trilla och dö, det är survival. Fisk, jävlar vad lång den kartan var. Fan, det kom ett jävla svärd där. Om man hade vetat om det, då hade man ju klarat det. Ja. Denna jävla banan igen. Kvala nu då, det här tog för fan länge till att spela in den i Minecraft. Men det är för du är så jävla kass eller? Merparten av gångerna är det jag som kvalar ju. Det är jag som har spelat bäst denna gången. Nej, du kan inte räkna med första halvtimmen på min bugg. Det där är bullshit. Alltså har jag för stort skin, jag har en jävla palm. Alla ser mig, alla blockar mig. Alla sprang före mig. Vadå, ingen skön... Kolla där alltså, du kommer inte se igenom. Apjäveln, hoppa igen här. Spring! Nej! Kom du in? Nej, jag är precis framför dig. Du är exakt jämte mig, va? Vi kör en gång till. Jävla tomte, du är fan kortare än alla andra. Ja, du är på riktigt nu, kan båda kvala eller? Men alltså, det är ju antingen en av oss som kvalar jämt, så att jag är precis bakom dig. Fila inte nu då. Jag ser inte ens dig. Jag är exakt bakom dig. Jag trillar ner. Alltså jag har aldrig trillat ner där innan. Herregud alltså, vad händer? Den här jävla kontrollen. Lever du? Ja. Och jag är precis bakom dig. Kolla bak. Jag kvalar. Jag med.
Så ja. Äntligen! Så ja. Nej, inte denna bajs. Man gillar ju fan inte någon mapp man kör, har jag kommit på. Varje mapp det blir så säger man, inte denna. Inte denna. Sämst. Man gillar ju bara dem med golv och sånt. Ja, typ. Du blockar mig! Nej, jag är inte nära dig. Jävlar, vi är snabb. Det här går riktigt bra för mig. Nej, gör det inte alls. Nej, du! Nej, så går du upp! Nej, ja! Nej, du kör den här YOLO-versionen. Nej. Nej, nej, nej. Ska man ta feg? Man kanske ska ta feghållet här med. Ja. Yes! Yes! Har du kvar? Nice! Så ja! Så ja! Så ja! Ja, ah, ringarna, Kebbe. Oh my god. Vi får se om du är så jävla bra på det här. Nu är det guldringen man ska ta. Ja. Oh. Ser du att den är i mitten? Ja, ah, men alla kommer springa den. Tar du? Ja. Ah. Får man den då? Ja, en. Då får man guldringen. Hoppa igenom. Jag har två, Kebbe. Jag bara en. Jag har tre, Kebbe. Jag har fyra, Kebbe. Men vad fan hittar du? Jag är helt sjuk. Jag hittar ingen. Yes, jag tog den! Nej, fick du den? Nej, jag tog den! Jag hade redan fyra. Oh, jag tog den, YouTube. Så jävla kung är jag. Varför stod du? Jag har en. Det här är kört. Jag är ledsen. Nej, det är inte kört. Det är bara tre som har qualifiat. Fyra. Spring, hoppa, spring. Dyk! Nice, ja då, kom igen! Två. Runt. Nice, Kebbe, kom igen! Jobba! Vad ska jag? Jag vet inte. Jag vet inte vad jag ska. Upp. Ja. Upp här. Ja, guld. Va? Han tog den. GG. 13 och qualified, Kebbe. Och vilken sjuk hopp! 14 och qualified, Kebbe. Jag behöver guld. Han tog den. 15 och qualified. Det är till guld där. Upp. Nej, han tog den. 16. Vad är all guld? 17. Nej! Det är de andra har... Du har mest, Kebbe. Du har guld? Mest. Jag behöver guld. Guld är där. Va? Höger. Ja, det är bättre att ta där. Är det höger? Nej, jag ser ingen guld. Nej, ja, den är långt borta. Vi kommer inte nå om ni inte puttar. Nej, hopp. Då puttar man. Nej! Jag vet inte vad puttar. All right, det är jag sista. Okej, så det andra pajar inte då? Det är bara isen som pajar. Okej. Jag ser ju inget, det är jättesvårt att hålla koll på alla bolljävlar. Ja, det är bara att springa runt i YOLO. Det är bara över, det var 30 sekunder till, det klarar du väl? Eller? Ja, jag hoppas. Jag håller tummarna, jag är jättenervös. Kom igen, Kevin. Kom igen. 10 sekunder. Ja, du klarar det. Nu är det 10 sek. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Yes. Klarar det. Det var lite nära det där. Min kontroll dog. Nej. Jag svär, kolla. Nej, du skojar. Jag svär att min kontroll dog. Jag tror inte dig. Nej, jag svär. Ja, vad händer jag, vill springa, då? Jag vill springa med mus. Ja, men det är ju bättre. Vad svårt det var med högsens. Kom igen nu då. Nej, du kommer inte klara det. Nej. Jag tror på dig själv. Du vet sen hur du gör, va? Du hoppar så och håller på. Ja. Nu ska du ju bara hoppa en och en. Så. Har du handsvett? Jättemycket. Torka av händerna.
Nej, nej, nej. Aldrig i livet. Kom igen nu. Fem kvar. Nej. Ja, och sen tar du lugn. Nej. Okej. Du har... Det här är näst sista leveln. Du borde försöka köra så safe som de andra istället för att ta väck allt. Nej, det är tredje sista leveln. Oj. Du har massa plats in i mitten. Ja, men det var. Du kan få så rakt fram. Du har massa här nu. Under den där är det sista, okej? Okay? Så nu får du inte fejla, för då trillar du rätt ner. Du kan gå aslångt fram. Du kan fortsätta hur långt som helst. Ja, du kommer ha en väg hela vägen här. Så ja. Kom igen, fyra kvar bara. Nu måste du börja tänka din väg. Nej! Det är jättefan att min kontroll dog. Nej, jag är så förbannad. Ja. Ja, de var jättenära att dö. Alltså jag hade... Oh my god. Du kunde blivit den första Minecraft-kämparen av oss två. Fan. YouTube, idag var jag bäst på Fall Guys i alla fall. Det kan vi konstatera. Fan. Nej, det kan vi inte konstatera. Okej, okay. Vem vann mest? Jag eller Kebbe? Kolla vem som kom längst. Tumme upp om ni gillar videon. Om ni ser för Fall Guys. Kebbe? Ja, tumma upp extra mycket om ni gillar Fall Guys. Så kolla in våra egna knallar. Här uppe har ni dem. Så ses vi väl. Nästa video. Ha det fint allihopa. Ha det. Hej hej.